Special nurse. A day in northern Sweden. Try the Etron ice. Still feels quite weird not seeing a big mirror when you look outside the window. Around 3,500 euros. But I stated, like, if I could choose, of course I would like to have them. One thing that you're not used to is to look down on the display. Ah, I see the indicator mark. Full-time four-wheel drive with the rear, front and rear motors, one per axle. Nice touch display here in the rear, just like on the A7.
Du såg displayen igen, så att det blinkar sig. Ja, just det där också. Och även i kameran, eller liksom på backspegeln, är blinkers också. So it's very relaxable. No exhaust system on the e-tron in front of us, of course. Every stone and small detail, not any engine sound at all.
händer i Tron. Så får E-tron sin in a short while. But the one in front of us does have regular mirrors. Arrived at Copper Hill. A very nice hotel. Så ringer din flickvän och sen har du ingen flickvän. Nej. Var det någonting ni hade där bak? Ja, jag hade det. Ja, öppna jag. Tack, tack. Tack. Welcome, sir. Gorgeous. E-tron. Alltid. 12 minuter är vi uppe nu liksom. Vad sa du? Med dagen. Ja, det är jag. Så vi... Du körde på sjön. Nej, jag känner inte riktigt. Jag har lite halv ångest för det. Men det var ju några kurvor som man snurrar alltid in åt helvete liksom.